Hallå? Ja, han håller sig dold i en avloppsledning på Surbrunnsgatan. Han är förklädd till pianostämmare, men han har ingen chans att komma undan. Jag har låtit omringa hela kvarteret. Ja, tack. God morgon. Och tänk vad här privatdetektiven har att stå i. En pianostämmare. Så spännande. Ja, fröken Fredrika, man får inte vara främmande för något i mitt yrke. Men vad var det vi var? Jo, om Vesslan kunde vara samma man som den som antastade era ungdomar. Ja, men det kan omöjligt vara han i vita mössan. Han kan då inte krypa genom nyckelhål. Barnen säger att han är stor som en oxe. Ja, ännu vill jag inte yttra mig definitivt om den saken. Men det vore väldigt bra om herr Svento ville resa till Lingonboda och ta hand om saken själv. Vi skulle känna oss mycket lugnare då. Ja, jag ska försöka få tid att åta mig uppdraget, fröken Fredrika. Åh, så snällt! Sventon insåg att han hade sin stora chans. Den som lyckades gripa Wilhelm Vessla, han hade gjort något som alla andra hade misslyckats med. Sventon, han såg framför sig stora tidningsrubriker där det stod: Ture Sventon löser Vesslas gåta. Otrolig bragd i Lingonboda. Men varifrån skulle han få startkapital? Man kommer inte långt med 60 öre, vilket var den summa som Ture Sventon lyckades få ihop när han tömde sina fickor. Han måste ringa till moster Hilda i Söderhamn, vilken var den enda som han visste ägde startkapital som han kanske kunde förlåna. I samma ögonblick så ringde det på dörren. Fröken Jansson släppte in en lång och smal man med outgrundliga svarta ögon. På huvudet bar han en sån där orientalisk sak som kallas fes, och under armen så bar han en hoprullad matta. Ture Sventon försökte att göra sin röst så kall och skarp som möjligt när han frågade: Vad gäller taken? Ja, mitt namn är Omar. Sventon. Angenämt. Det är för mig en stor ära att få träffa herr Sventon. Ja, är det frågan om att köpa sängsnören, så köper jag inga sängsnören. Inte heller jag köper sängsnören. Jag ärva två mattor av min fader. Ja, så. Ja. Jag ärvde många fler, ja. En dörrmatta och en taburmatta och en rörande gångmatta och en matta under salsbordet och två sängmattor. Nog ärvde jag mattor alltid. Ja, alltså enligt min ringa mening torde kanske en matta ändå saknas. Ja, det hör inte hit. Jag köper ingen matta. Ja, alltså om herr Sventon inte köper någon matta av mig, jag naturligtvis inte heller sälja någon matta till herr Sventon. Men herr Sventon, jag ärvde två mattor efter min fader, varav denna är den ena. Det är inte många som äger två mattor.